Det är varje år lika vanskligt det här att lyfta den. Nu är det som tur är, har det inte regnat nu. Har det regnat då brukar det vara väldigt besvärligt. Jag tror att den nedersta kryckan kunde flytta tillbaks. Det är bättre tag med den. Så längst ner så att det får med ett tag. Och då försöker vi. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Nu stöttar vi och så tar vi om. Nu ska han längst ner gå in. Flyttar vi ner de översta kryckorna lite grann så att de får ta bättre tag. Då försöker vi igen. Åh, hej! Åh, hej! Ja, så där ja. Och så tar vi igen. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Det hjälper ju inte dig. Vilken stor midsommarstång, Sebastian. Nej, inte så.